fjärde söndagen efter trefaldighet med temat att inte döma. I veckans evangelietext står det: Var barmhärtiga så som er fader är barmhärtig. Döm inte. Döm inte så ska ni inte bli dömda. Förklara ingen skyldig så ska ni inte dömas skyldiga. Frikänn så ska ni bli frikända. Ge så ska ni få ett gott mått packat, skakat och rågat ska ni få i er mantel. Men med det mått som ni mäter ska det mätas upp åt er. Han gav dem också en liknelse. Kan väl en blind leda en blind, ramlar inte båda i gropen? Lärjungen är inte för mer än sin lärare, men när han är fullärd blir han som sin lärare. Varför ser du flisan i din broders öga när du inte märker bjälken i ditt eget? Hur kan du säga till din broder, låt mig ta bort flisan ur ditt öga, när du inte ser bjälken i ditt eget? Hycklare, ta först bort bjälken ur ditt eget öga, så kan du se så att du kan se klart. Och du kan då ta bort flisan ur din broders. Det finns alltid en förklaring. Om jag som Paulus gör det jag inte vill, samtidigt som jag underlåter att göra det som jag vill, så hittar jag gärna en förklaring till varför det blir så. En bra undanflykt. Är jag kritisk mot en viss grupp människor, så säger jag att ja, den som jag känner i den gruppen är undantaget från regeln. Hen är inte som andra. Inte som de andra. Allt det där är så otroligt mänskligt. Det vet Jesus, och därför kritiserar han det med glimten i ögat. Sanningen är redan så uppenbar att det behöver inte avslöjas. Innerst inne vet vi ju vad som är det rätta. Vi sitter ju samma glas ut alla vi människor. Det är inte läge för stenkastning mot andra helt enkelt.